Den de minst tror på, det är han som kommer att slå till störst när det väl kommer. Ni ska få se något ni inte har sett innan. Man får lov att misslyckas. Om inte du misslyckas så ska du lyckas. Det är som Michael Jordan sa. Många gånger har jag missat. Jag har missat mycket mer än vad jag har satt dit dem. Samma sak här. Jag har nästan gjort 500 mål. Tänk då på hur många gånger jag har missat målet. Vi behöver bara sätta den en gång. Och den gången kommer alla komma ihåg det. Det är 500 mål när den här intervjun kommer ut. Jag tänkte, sättet du presenterade på i Los Angeles är helt sanslöst. Att i den här första matchen du gjorde inhoppet efter 71 minuter och gör det här sagomålet som man inte skulle kunna göra. Och sen dessutom så avgör du matchen. Hur hade du liksom laddat inför det här? Det var derby, det var det här historiska mötet. 2 lag från Los Angeles. Och de bara bad mig, snälla, det är den matchen vi vill du ska bli spelklar till. Och då är det en story som inte många vet. Jag gör ett par tester här och jag är jetlaggad. Kroppen bara lägger av vid klockan 4. Och då säger jag ena preparationstränaren, jag rekommenderar dig att inte spela matchen imorgon. Då hade jag gjort något test för huvudet där de kunde mäta ut saker som jag inte tror på. När det gäller teknik och det du gör på planen, det är 2 olika världar för mig. Men jag är mer old school. Jag började spela fotboll när sånt inte fanns. Och han då, jag rekommenderar att du inte spelar, så vi gör ett nytt test imorgon. Det blev inte av, utan jag ska vara med. Allt är nytt för mig. Och nationalsången går, fyrverkerier och det är fullsatt. Matchen inleds, jag sitter på bänken. Och då får jag frågan från en som sitter bredvid mig, en medspelare. Då, hur är det med ditt knä? Och jag tittar på honom och jag svarar helt ärligt. Jag vet inte. Vi får se efter matchen. Matchen, den börjar dra igång på riktigt. 1-0 till dem. Jag kollar på honom. Samma person då som ställde frågan till mig. Det här ska funka, det här klarar vi fortfarande. 2-0 efter 5 minuter efter första målet. Kolla på honom. Jag vet inte om Zlatan klarar av det här. Efter 10 minuter igen, under första halvlek, 3-0. Och jag tittar på honom igen och jag säger, det här kommer bli en lång säsong. De frågar mig, är du redo? Och det så jag är här. Det är bara att säga till. För jag värmer upp, kör fram och tillbaka. Publiken börjar skrika, we want Zlatan. Så svarar jag, I gave them Zlatan. Och då börjar mitt adrenalin. Det var ungefär som den känslan när jag gjorde min första riktiga landskamp. När publiken började skrika mitt namn. Och jag började värma upp och hela publiken bara, we want Zlatan. Jag bara, okej. Och vad händer i ditt huvud då? Adrenalinet snurrar, alltså. Det är så mycket som snurrar i huvudet. Jag får en sån vilja att jag vill bara komma in och bara ta över. Det är jag som ska göra skillnaden. Ingen skulle bromsa upp mig eller stoppa mig. Det står 3-1. Vi gör 3-2 efter 5-10 minuter. Jag har rört bollen 2-3 gånger. Och det kommer en långboll mot vår backlinje. När den är på väg ner och studsar, då tittar jag åt vänster och jag ser målvakten är långt ut. Och jag tänker, jag ska inte stoppa den här. För om jag stoppar den och börjar springa kommer jag bli trött. För jag har inte spelat en match på 1 år. Så jag skjuter direkt. Första studsen, den studsar upp. Och jag försöker bara tajma rätt rörelse för att få in den här perfekta touchen. Och när jag drar det skottet, jag vet när du får en perfekt touch. Och när jag träffar bollen, det var ungefär som Englandsmålet när jag gjorde bakåtsparken. Jag visste direkt, den går in. Jag behöver bara vänta på att den ska landa i mål. Och när jag drar till den och jag ser bara den perfekta bågen och den går in. Och vid den stunden, det var som att det tog mig tillbaka innan då skadan jag fick, där jag fick känna mig levande. Det här är min scen, det här är min arena. Jag lever. Och jag tog av t-shirten och jag kände glädjen och jag kände publiken gick igång. Och det var så stora förväntningar med tanke på meddelandet jag skickade innan jag kom.
Jag tror en helsida i LA Times och sa "You're welcome". Jag tänkte vi skulle prata lite om en viss siffra. Nu när du springer in på planen i LA Galaxy så har du ju siffran 9 på ryggen. Men jag gissar att i huvudet så har du en annan siffra. Nummer 10. Det är den siffran jag vill ha. Enda numret som var ledigt här var nummer 9. Och för mig 10 är han som gör skillnaden. Han som alla ser upp till på plan. Han som leder laget. Han som vågar göra det annorlunda. Det är just därför jag vill vara nummer 10. För jag känner mig inte som alla andra. Nu har ju då det startats det här stipendiet number 10. Volvo och Svenska fotbollsförbundet med dig som beskyddare. Det första stipendiet då förra året gick ju till Locker Room Talk på 1 miljon kronor som arbetar för jämställdhet och schysstare attityd med snacket i omklädningsrummet. Vilka egenskaper tycker du krävs för att en tjej eller kille ska få det här stipendiet? Det spelar ingen roll vem man är. Det spelar ingen roll var du kommer ifrån. Och tjej, kille, grupp. Det spelar ingen roll. Man. Det går att ta det vidare och göra det bättre vart du än kommer ifrån. Och vissa vägen för alla andra att det funkar även om du gör det på ett eget sätt. Jag har öppnat upp sänkt många väggar för att öppna upp för alla andra. Nu, de ska bara ta det ännu längre och göra det ännu bättre än vad jag har gjort det. Alla blir vinnare i slutändan. Så det handlar inte om att komma på första plats, andra eller tredje. För mig alla de blir vinnare för att de har försökt. Och de har visat vilja av att våga. Förra gången vi satt och pratade för exakt 1 år sedan, då var du ju fortfarande skadad. Just det. Och folk frågade så här, när kommer du tillbaka? Eller om du kommer tillbaka. Och du sa att det är ingen annan som kan bestämma det än du själv. Hur ser du på det nu? Svaret var när jag blev skadad, du kommer inte kunna spela fotboll. I och med jag hade en multiskada i knät som jag inte håller hemligt längre. Det var ingen vanlig skada inom fotbollen. Det kommer att bli tufft. Det där är nästan omöjligt. Många har sina förklaringar fram och tillbaka. Men om jag vill så skulle jag klara det. Och när jag såg den här chansen med Galaxy. För jag kom tillbaka i United. Men jag kände mig inte bekväm. Och jag blev uttagen till många matcher. Så det handlade inte om att jag blev skadad igen. Den sanna storyn är jag blev uttagen till varje match, men jag gick självmant till Mourinho och sa till honom, lyssna, med all respekt för dig och den respekten laget har för mig, jag känner inte att jag kan ge dig den Zlatan du hade innan, för jag känner mig inte bekväm. Och det var det som avgjorde att jag inte kunde gå ut och spela min fotboll. Det kändes inte stabilt när jag kom ut. Som jag sa, jag var tvungen att lära mig på nytt allt det jag hade gjort innan. Vänsterbenet funkar. Huvudet funkar. Men mitt meddelande till knät, det var det som skulle connecta. Det var mitt knä som skulle svara åt det jag ville. Och det svarade inte riktigt som jag ville. Och då kan jag inte ge laget, ge Mourinho, ge fansen, ge världen det jag kunde göra innan. Och då tog jag ett steg tillbaka och sa till Mourinho, välj någon annan. 100% han kommer göra det bättre än mig. Jag kom till Galaxy, jag såg det som en ny start. Jag tror inte det är många som förväntar sig wow med tanke på skadan jag hade. Men jag la en stor press och jag sa jag kommer med besked. Jag kommer med svar. Det är för att jag gillar att lägga press på mig själv för då är jag tvungen att jobba för det. Och inte säga jag kommer och vi får se vad som händer. Det är lätt att säga och det är lätt att ha det som ett försvarstal. För om det går dåligt, då kan jag alltid gå tillbaka och säga men jag sa ju, vi får se vad som händer. Jag kan skylla på knät. Kan skylla på min ålder, men jag har inga sådana bortförklaringar. Och det får mig att vilja jobba ännu mer, träna ännu mer, offra ännu mer för att nå dit jag vill helt enkelt. Man märker att sättet du rör dig på planen, att det är ju helt oförutsägbart så att säga. Du bestämmer dig för någonting, att här ska jag ställa mig. Är allt det intuitivt eller har du någon sorts plan med hur du rör dig då? Nej, det är mer impulsivt. Varje rörelse, det är liksom det som händer. Jag läser av situationen. Jag är inte 25 längre, jag är inte 30. Så man ändrar spelstilen efter åldern ju. Och jag känner att jag går mycket efter erfarenhet. Jag gör det jag måste. Jag fuskar inte, för det får man inte. Men jag gör det smartare. Jag gör det jag kan göra och jag gör det maximalt.
spara mig tills det jag kan göra för att hjälpa laget på bästa möjliga sätt. Och jag spelar mycket smartare idag. Så bästa scenariot hade varit ha mitt huvud nu och sätta den i när han var 20 år. Då hade jag varit president i USA idag. Och en ännu bättre fotbollsspelare om det hade funkat. Jag tänker just på träning. Jag är väldigt nyfiken på hur du tränar. Nu har du gjort en matchträning med laget i 3 timmar. Men du tränar ju mycket själv också. Hur tränar du? Hur ser en typisk dag ut för dig med träning? Efter skadan har jag fått programmera om den här individuella träningen. Då är det mycket fokus på knät. Innan träning, balanserade under träning och efter träning. Så det är ännu mer tid jag lägger ner för att behålla. För det är mitt problem är nu att jag tappar väldigt snabb styrka runt knät. Och jag måste behålla styrkan. Och för att hålla hög nivå på det fysiska så får man träna extra. Man får köra mycket individuellt, hålla styrkan uppe och behålla snabbheten. Och vad exakt gör du då? Jag har en bra fysiotränare som jag har haft sedan Milan-tiden. Han känner till min kropp. Innan skadan, för att behålla styrkan och det, man kör ju styrka. Mycket individuellt, mycket excentrisk träning kör jag. Och jag gillar inte gymmet. Jag har aldrig varit i ett gym och börjat köra. Nu ska jag först göra biceps, styra axlar. Jag gillar inte det. Bara lukten där inne, den får mig att känna mig konstigt. Jag gillar det inte alls. Jag föredrar gräset. När jag får känna lukten av gräs, då känner jag det här Zlatan tillhör. Efter 30 var jag tvungen att hänga med i gymmet, köra styrka, köra snabbhet för att behålla styrkan. Och jag gillar att jobba hårt. När jag ser mina medspelare glada, motiverade, då har jag lyckats med det jag ville. Se publiken gå och bli extas. Då känner jag det här hårda arbetet igen och tillbaka. Jag kom till England som 35-åring. Och jag använde bara den ursäkten som en utmaning. Jag är 35 men jag tar den här utmaningen för att jag vill. Annars har jag aldrig använt den här ursäkten. Enda gången jag sa ni ska vara glada jag återkom för 10 år sedan. Då hade ni haft ännu mindre chans att stoppa mig. Men det där är också intressant och ganska typiskt du, att du tränar lika mycket så att säga det fysiska som den mentala biten. Skadan var ju fruktansvärd på många sätt. Man ska inte säga någonting positivt, men det kanske har gjort på något sätt att du verkar uppskatta ännu mer nu att du faktiskt får spela fotboll. När det har gått en längre period av det du gör bra får man andra tankar i huvudet. Orkar man? Ska man hitta på något annat? Man får andra idéer. Innan jag blev skadad, då hade jag tankar på hur länge ska jag spela. Ska jag sluta med en toppklubb, United? Ska jag lämna det här till andra som kanske gör det bättre eller ta det vidare? Sen kom skadan och då handlar allt om att komma tillbaka. Komma tillbaka och göra det jag kunde göra och göra det lika bra. Så nu är jag bara tacksam att jag kan få på fotbollsskorna. Och det är lite synd när VM kom in i bilden. Folk glömde bort det totalt. Utan det handlade om att ska han spela, ska han inte spela? Vad folk inte vet, om vi ska rulla tillbaka. Jag slutade 2 år innan VM kom. På ett väldigt tydligt sätt. Tydligt sätt. Jag fick samtalet från förbundet och där kan de svara på. När jag får det samtalet, första samtalet, vilket skedde under VM-kvalet och inte när de hade klarat att komma till VM. Första samtalet så lyssna, jag har slutat. Jag har inte en liten tanke i huvudet om att jag ska komma och spela tillbaka. Och då hade jag nyss börjat spela lite fotboll. Och det var roligt medan det pågick, för jag höll det lite levande. Men mitt svar från första samtalet var nej. Det var intressant. Det kunde vara ett VM, EM. Det kunde handla om en match. Jag sa nej. För det enda jag ville känna, det är att komma ut på planen, sätta på mig fotbollsskor och känna mig fri och spela fotboll. Hur många frågade, eller hur många sa, de var glada ens att jag kunde spela fotboll. Och det är det jag menar. Hur många bryr sig egentligen om personen eller om fotbollsspelaren?
Ingen brydde sig. Sen eldar ju du på spekulationen också. Som jag kanske. sa, det var roligt för att jag höll det levande. Ja. Yes. Och för dig var det ju, man såg ju din glimt i ögat när du sa att jag kommer vara med på VM. Och du menar att du kunde vara med som businessman eller åskådare. Jag kommer till VM. Kommer du spela eller inte, det får vi se. Ja. Så länge jag kan prestera, då kommer jag spela. Men i dagsläget, jag är tacksam. Jag kan sätta på fotbollsskor, gå ut och skjuta en boll från 40 meter och sätta den i mål. Ungefär så. Hur tränar du ditt huvud? Gör du någon mental träning? Jag tror det mentala är 50% av det du gör. Inom allt. Ha folk runt omkring dig som ger dig positiv energi och tro på det du gör. Aldrig ge upp. Du ska aldrig ge upp, för den dagen du ger upp, du gör dig själv missnöjd, vilket får aldrig hända. Jag försöker lära mina barn. När de missar, de blir besvikna, de blir arga, en blir ledsen. Så det är lugnt. Vi behöver bara sätta den en gång. Och den gången kommer alla komma ihåg det. Alla gångerna du har missat kommer de inte komma ihåg. Vi sitter ju i Los Angeles nu, som är ju då filmernas huvudstad i hela världen. Om du säger att du skulle få hoppa in och spela mörda eller vad som helst, skulle du ta den chansen då? Varför inte? Det ska... Men det måste vara på riktigt. Det kan inte vara någon statist eller vad man säger i bakgrunden som ska bara stå och den ska bara svepa förbi. Nej, det är inte på riktigt. The good guy or the bad guy spelar ingen roll. Eller det ögliga även. Den kan vi också komma in i. Så det spelar ingen roll. Gillar man inte det efteråt, då har man i alla fall testat. Du verkar alltid ha haft en inställning också att det finns alltid andra, men familjen går alltid först. Alltid först. Om de har det bra, har jag det bra. Och jag sätter mig aldrig i pole position när det gäller min familj. De går före mig. Jag är sist i kön när det gäller min familj. Jag är ju inte fotbollsjournalist. Jag skriver i första hand om liksom musik och underhållning och sånt. Det är därför du sitter här. Nej, jag skojar. Det är ingen som får mer än 5 minuter med Zlatan. Så här nära. Nej, men jag tänkte, det är intressant för att fotbollsspelare i bästa fall tidigare inspirerar ju kommande fotbollsgenerationer. Men din sits är unik i Sverige. Att pratar man med folk som håller på med helt andra saker, filmar, gör musik eller olika saker, folk ser upp till dig. Att du är en förebild för så många andra utanför fotbollsplanen. Är du medveten om det? Det betyder att man har gjort något bra då. Jag tror det har kommit på grund av att jag har varit mig själv hela tiden. Min personlighet kommer inte ändras något, utan jag har stått för det jag står för sedan dag ett. Och det tror jag de respekterar i slutändan. Jag kommer ihåg när jag vann Jerringspriset. Och det var ett bevis till mig att jag blev accepterad för den jag är. När jag hade gått igenom allt det i början. Han är si, han är så. Platsar inte i det här samhället. Det funkar inte att vara som Zlatan. Allt det som blev lite politiskt, även om inte det är mitt område. Men när jag fick Jerringspriset, det var precis som att vi älskar dig. Och mitt svar var, jag älskar er också. Så det betyder väldigt mycket för mig. Du befinner dig kring en magisk gräns vad gäller antal mål nu, runt 500 då. Vilket av dina mål du har gjort älskar du mest själv? Jag har många mål. Det är många mål. Och många mål man kan gå tillbaka till och kolla på och säga, wow, vilket mål. Den som ger mig mest tillbaka för att vilja sätta någon på plats, det är väl Englandsmålet. Även om det är en träningsmatch. Efter all det snacket de hade gått igenom, han är inte tillräckligt bra, överskattad. Allt det här, bara för att du inte har presterat mot ett engelskt lag eller gjort mål, det betyder att du inte är bra. Så kommer den här matchen och jag gav dem ett mål de kommer att minnas för resten av deras liv. Och det kommer aldrig suddas bort. Men deras snack suddas bort av det målet. Det som du säger nu, det kan man ju överföra till allt. Om man känner sig liksom missförstådd eller utsatt på en skolgård, en arbetsplats på något sätt. Att det där skitsnacket kommer försvinna, men det du gör finns kvar. Exakt. Kollar du på dem då inuti ditt huvud eller går du till YouTube och kollar på dem? Nej, jag kan vartenda mål. Ja. Jag har det i huvudet. Jag kommer ihåg det Englandsmålet, när det hände. Veckan efter är jag på PSG-träning och jag har bevis på det här. Jag gör exakt likadant mål, fast på småmålen. Och jag lovade att det var snyggare än
än det målet mot England. Så jag vill mer. Jag är inte nöjd med det jag har gjort. Tills den dagen jag slutar och kan luta mig, då kommer jag luta mig tillbaka och säga vad har jag egentligen gjort? Och då kan vi gå tillbaka och kolla igenom allt. Men då kommer vi ha väldigt mycket tid på oss och kunna kolla. Tack, jag ser fram emot att kolla på den långfilmen. Tusen tack. Tack så mycket.